Du börjar verkligen snarka. Jag kommer. Jag släckte. Är du bakfull eller? Nej, jag släckte inte. Håller du på att spy? Ja, det känns som man kan inte spy inte. Jag var inte orolig för mina skor. Nej. Och farliga skor. Apa. Snart spyr jag förbi. Jävla skor. Jag kan inte komma förbi. Vet du, min syrra, hon spydde. Hon hade käkat jordnötsringar och hade lånat mina skor en gång. Ingenting, hon spyr flickor. Okej. Imorgon får du säga dem det. Okej. Jag kommer inte förbi skorna verkligen på riktigt. Okej. Jag ska hjälpa dig förbi skorna. Det räcker med kort om ni Okej. Skorna och min väska. Jag ska flytta på skorna och min väska.